12 och 46. Vincent säljer almanackor. Resultatet i kronor för försäljningen beskriver funktionen. Vi skriver den direkt. Exit. Så går jag där och skriver jag direkt 26,5. Så ser ni där. X. Det är jätteviktigt att ni skriver X. Så. X. Där är ni klart där. Där X är antalet sålda almanackor. Rita grafen till funktionen. Så vi skulle rita den. Draw. Jag ser inte det. Så zoomar jag. Windows first. Och det är därför jag hade initial. Så jag tar den där. Vi får se om vi kan hitta. Nej, inte det heller. Så tar jag zoom. Och jag tar auto. Nu hittar jag åtminstone. Men jag hittar inte x-axeln. När det är jättesvårt så. Så zoom igen. Zoom. Och sen tar ni out. Alltså F4. Och sen ni måste trycka X. Så ser ni att det blir mindre nu. Och jag gör många gånger till. X. Zoom. Out. X. Zoom. Out. X. Nu ser jag min X-axel. Och hur flyttar jag den här då? Och då använder jag replay, den där gråa på sidan. Så. Som min kursor heter det. Okej, ska vi svara på frågorna då? Bestäm resultatet då antalet sålda almanackor uppgår till 50. Alltså X ska vara almanackor. Så sålda almanackor. Så skulle vi leta efter Y, alltså V av X. Så G sold, F6. I skulle vi leta efter när X är 50. Så där är det. Så ni ser. Så han måste sälja 50 för att få 275 kronor. Ja, det var inte negativt i alla fall. Jag bestämmer V10, alltså X är 10. Så G sold, F6. X är 10. Nej, förlåt. Exit. Draw igen. G sold. F6. Equal X är 10. Då är det negativ 775. Så han måste sälja mer. Så ni ser det också. I grafen så är det under 0. C. Förklara hur man grafiskt löser ekvationen vid x är lika med 50. Alltså y är lika med 500. Förlåt, det är 500. Så g sold. Grafisk. Så går jag till g sold. F6. Jag skulle räkna y. Aha, det föll igen. Skulle räkna. Skulle g sold. F6. Skulle räkna x när y är 500. Så kom det. Så man måste sälja åtminstone 59 för att få 500 kronor. Resultatet är positivt. Bestäm funktionens nollställe. Alltså du har ingen inkomst eller du har ingen utgift heller. Så hur mycket ska man sälja? Så g sold root. Man måste sälja åtminstone 40 stycken almanackor för att få plus minus noll. Beskriv vad nollställen betyder i detta sammanhang. Jag har sagt redan. Man måste kunna sälja 40. Minst 40 stycken almanackor för att få sälja. Därför det är 39,6. Det får du inte sälja hälften almanacka. Så du måste kunna sälja 40 för att få plus minus noll.